Hej Victor. Hej. Velkommen til Danmark. Vi har lige haft læseprøve i dag. Eller en første læsning af teksten. Ja. Hvordan har du den? Jeg synes, det var virkelig fantastisk. Det var første gang, jeg fik høre den på dansk. Skulle du så ikke prøve at fortælle lidt om de to karakterer, som vi kommer til at møde i stykket? Så en karakter er så baseret på kommunens klimaafdelingsmennesker. Hvordan det er at arbejde på en miljøafdeling på en kommune. Det er det, han arbejder med. Huvudkaraktären Andreas. Eller en av de to huvudkaraktärerna, Andreas. Han är mer positiv och optimistisk. Men märker att det är hårt att hela tiden ta så små skritt man vill som all. Den andra karaktären vi möter är... heter hon Elin? I don't know. Lino heter hon Elin i hvert fall. Jag har hört att det är ett allt för svenskt namn. Men vi måste kanske ändra det till ett annat namn. Lino heter hon Elin. Och hon är så folkhögskolelärare som arbetar på att undervisa barn och ungdomar. Och hon är mer klimadepressiv och har fullständigt tappat allt hopp. Så vi får väl följa henne för att få någon slags hopp och någon slags vitalitet tillbaka. Men hun går meget ind for projektet at lære sig at dø. Nu har vi lige haft en læsning i dag, og du har ligesom set vores reaktioner. Hvad tror du, hvad vil du gætte på lige nu, publikum kommer til at opleve? Men det bliver måske også nogen, der bliver lidt provokeret og måske lidt bange. For det er meget store spørgsmål, og som måske har nogle gange meget voldsomme svar.